Johan vet, tappar den bollen. Bondgård igen. Bondgård trampar runt, letar skottet, kommer där i mål! Bondgård skjuter, segern och extra poängen till Varberg. Även om hela Sirius-laget vill få det där till att det inte ska vara mål. För målburen är ur sin position och det grövsta. Vi ska se vad domarna säger här nu. Det är vilt jublande i Varberg. Men domarna har inte pekat på att det ska vara mål. Nej, de ska ta en liten konferens nu och det hade jag velat varit med och lyssna också på. För den där målburen stod ju näppeligen på någon som helst rätt plats. Och ni ser det, kolla på målburen nu när skottet kommer. Där bryter Bondgård bollen, får den av Robin Blåberg. Och ni ser på målburen här, den står ju en halv meter minst fel när skottet kommer och det är klart. Nej, Stefan, det där är inget mål, va? Nej, det är dömt mål. Det är dömt mål. Det verkar som så, det jublas i alla fall i Varberg-läget. De är själva av de här bilderna. Och målburen står ju åt fanders, för att säga det. Vi kan ju säga så här, ja, nu skäms jag ju. Jag kan ju inte alla regler, men det går ju inte över mållinjen in i målbollen i alla fall. Utan den går ju in i målet, fast målet står ju någon annanstans.